Hej allihopa. Hej. Jag har inte varit aktiv på YouTube på ett tag. Nej, det har jag inte. Låt oss se. Jag lever fortfarande. Jag är fortfarande lever. Jag är här. Jag lever fortfarande. Vad jag ska säga. Ja. Jag ska också säga att jag har just nu inga idéer på vad jag ska göra för något på YouTube. Det kanske är därför jag det kanske är därför jag inte har spelat in någonting. Jag har inga idéer på vad jag ska spela in. Vad jag ska göra för videos. Jag har just ingen inspiration heller. Jag har inte så stor inspiration på typ redigera eller något sånt just nu. Jag har inte det. Nej. Så efter jag har gjort den här videon och la upp det på YouTube, skulle ni kunna göra mig en tjänst. Skulle ni kunna kommentera nedanför videon på saker jag kan göra. Helst gärna saker som möjliga, och då menar jag inte typ att jag ska spela och säga Black Ops eller spela ett skjutarspel på något ställe, för jag har inte alla spel i världen, så jag kan inte göra det. Jag kanske kan göra någon vlogg, eller så kanske jag kan göra någon rundtur av huset, eller så kanske jag kan göra någon sak utomhus, för det skulle vara väldigt roligt, för det börjar bli vår. Eller det är riktigt sett vår, eller ja, det kan man säga, det är vår. Kan jag göra något utomhus med. Och ja, jag vill också säga så här att när jag väl börjar med min dator och jag ska börja göra avsnitt på min dator, tror jag nog jag kommer att börja göra engelska avsnitt. Så förvänta er att jag kommer göra engelska avsnitt. Och det här är inspirerat av någon annan jag har tittat på. En annan viss person som jag har tittat på förut, ibland på några fredagar, som pratar engelska på en stream. Då tänkte jag kan väl också prata lite engelska då. Det blir bra. Och ja, det är nog det. Och så att alla ni vet det. Ja, jag har byggt min dator, men den är inte fixad än. Ja, den har inte blivit fixad än. Vi ska ta reda på vad som är fel med den. Den är inte fixad. Vi ska försöka fixa den. Ja, det är nog det. Ja, I guess jag är lite laddat upp på hur lång tid blir det. 2 månader. Så 2 månader, 2,5. Jag vet inte. Väldigt länge i alla fall. Ja, jag laddar upp igen. Fast förvänta er inte att jag kommer ladda upp väldigt ofta. Det här är bara typ en uppdatering på vad jag gör, eller ja, hur det går just nu. Ja, jag vet inte om ni vet det, fast några av mina kompisar vet, fast vet jag, det är så här att min mobil, min andra mobil som jag hade, den har totalt kraschat. Den kraschat totalt. Så jag var tvungen att skaffa en ny mobil. Jag måste skaffa lägg, jag måste skaffa alla andra knasiga sakerna till min nya mobil. Jag har inte skaffat allting än. Jag ska göra det till slut. Förmodligen nu i slutet av månaden ska jag skaffa allting. Det kommer ta lång tid, för jag ska nog skaffa allting då. Ja. Ja. Just nu vill jag säga att jag har varit lite förkyld.
ingenting att oroa sig över. Jag okej, jag överlever. Jag överlever. Jag kommer överleva, inte alls som jag kommer typ dö snart. Nej. Fast, nej. Alltså, varför gjorde jag så här lät som att jag håller på att dö? Nej. Men jag var lite förkyld. Jag vet inte vad som är dåligt. Jag mest bara typ varit lite snuvig och så har jag haft lite hosta här och där. Så jag kan bara gå till skolan. Det går. Det får vara okej. Det går. Det är nog allt. Förlåt. Jag vet inte om ni kanske kan se det, för att jag har hemskt utseende. Jag har inte förberett mig inför den här inspelningen. Jag bara tänkte på det. På morgonen. Så ni får helt enkelt tycka något titt. Ja. Det var nog allting. I guess. Så får ni få njuta av den här videon som ska vara på YouTube sen. Och då pratar jag med er, alla ni som håller på att klaga på att jag inte lär upp videos. Jag pratar om er. Så att nu får ni vara glada, för nu har jag faktiskt lagt upp en video som jag har, för jag behöver hjälp med saker jag ska spela in. Jag vet inte vad jag ska spela in. Hjälp mig. Snälla, jag har inga idéer. Så snälla, kom med idéer. Jag kanske kommer typ att göra en video där jag kommer läsa upp kommentarerna. Och så kommer jag svara på dem. Nej, jag vet inte. Vi får se. Det är en extremt lång video. Det här är den längsta videon jag har gjort så länge. Så att, ja. Hej då, säger jag då. Så ses vi i nästa video som nog kommer vara halvår ifrån. Så att, hej då!